som de tyckte var lite väl snabba och lite onödiga, eftersom vi var i ledning med 6 och vi kunde ta några långa. Ja, får jag komma in med en liten tes här nu som kan minst handboll av oss allihopa? Man ska aldrig leda med mer än 3 mål i handboll, för då tappar man mentalt direkt. Och rätta mig om jag har fel. Är inte det ishockey det är svårt att leda med 3-0? Ja, är det 2? Ja, det kanske är 3. Jo, men 3, men inte fler än 3 mål. För då liksom sätter sig folk och lökar hela tiden. Men fler än... Ja. Vad säger du? Ja. Jag pratar i nästa paus då, så kan ni ta in experten någon gång och fråga någonting. Jag tycker du har rätt i det. Man ska leda med 7 mål kanske. Då kan man leda med 13 efter det. Sen har vi slarvat vi bort i den här utvisningen. 3 enkla saker, precis som Patrik säger. Thomas, är du arg? Ja. Varför då? Jag vill också vara med. Jaha, okej. Okay. Ja, men det är bara att ta för dig. Du fick ju vara med. Ja? Du kan inte stå med så här på en kant som vanligt. Nu är det 1 miljon som tittar nu.